Hej, välkomna till veckans handanalys här med mig och Jerry. Vi har fått in frågor angående limpade potter, vilket är ganska så svårt att spela, tycker både jag och Jerry. Och vi ska försöka reda ut det här lite grann. Vi har till och med ett handexempel här. Jerry, hur tänker du kring limpade potter? Ja, det är ju alltid väldigt lurigt, framförallt när limparna kommer från tidig position, då det kan vara väldigt många fler starka händer ofta. Mycket traps och sådär. Men om man tar den specifika situationen här med S9 suit, det är väldigt lurigt tycker jag. Jag tycker det är en gränsfall mellan om man ska bara överlimpa eller om man ska racea. Vad finns det för positivt med just att överlimpa då? Det positiva med att överlimpa är att göra det billigare för sig själv om till exempel i den här situationen small blind skulle gå all in, där vi behöver folda mot en all in. Det andra positiva är att när vi ser de shortstackade knappen och big blind, toast och kimmick går all in, då måste vi nog syna. Men det som händer då är att de kommer kunna gå all in med mycket svagare händer, fler händer som vi dominerar, säg en S5 suit eller S8, och kanske en hand som kungknäckt, medan den foldar om vi racear ofta, tror jag. Ja, nej, men det köper jag, för att hade jag suttit i deras situation och sett dina överlimpar så hade jag tänkt att du har knäck 10, dam, knäck, kung, knäck, kung, dam typ av händer, och har man då ett suitat S där så är det ganska trevligt läge att gå all in, speciellt om man har en liten read på UTG-spelaren som limpar där, att det är en spelare som kanske limpar lite för mycket händer och inte är benägen att just gillra en fälla, som vi säger på svenska. Precis, och sen även det som händer, det är inte så att vi är jätteglada att behöva stoppa in S9 suit preflop, så om någon går all in och de som sitter bakom oss och Hamults går all in över, då är det ju fantastiskt att vi bara förlorade S9, eller förlorade en big blind här med våran S9 suit mot två händer som ofta är bättre än vad våran är. Mm. Och så spelar sig faktiskt S9 helt okej också i limpad pot, om det skulle vara så att big blind kommer med här, så är position på båda spelarna med dessutom. Precis, det vi kan räkna med är att vi aldrig dominerar av de som sitter bakom om de limpar. Nej, precis. Och för att spela ut handen här i vanlig Perry Mason anda så får vi in emot S-kung suited. Floppen är blank, turn är blank, pang, boom, 9 på river. Snyggt. Så är det. Det är det. Tack för den här veckan då, så ses vi igen nästa vecka.